smart blir den helt rationell. Nu ska sicka ut. Vilken dynamitard. Tur att en annan har resurser. Och förärglig. Ragnar. Saftskalle. Ditt kötthuvud. Sicka! Tja, simmar. Om jag får bli. Får du bara lite eld? Lysande, Sicka. Lysande. Hur bar du dig åt, Sicka? Charles Ingberg, den här. Vad är det där för en? Han bits lite. Pucko. Han är utbildad polishund. Han är smartare än de flesta småskurkar. Jag har en plan. Han känner lukten av pengar. Lika lätt som knarkhundar snippar. Men det är ju lysande, Sicka. Självklart. Då sätter vi igång. Allting är tajmat och klart. In i minsta